Ja, god morgon och välkomna till nytt avsnitt med Rödingfrossa. Och i dagens avsnitt ska vi ut och jaga is. Vi ska titta om det finns isar som håller för 2 tjockisar. Så det blir till fots. Och vintern är, det är segt. Det är ingen riktigt vinter här mot vad vi brukar vara van vid. Vanligtvis brukar vi kunna ha bra med snö och tjocka isar. Vi får se när vi kommer fram hur isen ser ut där. I vanlig ordning 12-13 kilometers vandring. Korta dagar. En rejäl packning. Ja, mycket grejer. Det är mycket grejer som ska med. Det är som vanligt. Vi drar på oss packningen och så börjar vi den långa vandringen. Så vi syns på vägen. Kära dagbok. Vi är vilsen i skogen. Jävla terräng för en gammal gubbe. Och varje gång man är på sån här terräng då blir man påminn att man kanske ska gå på gymmet och börja äta rätt. Men mat är så jävla gott. Men fan älskar inte mat. Så kanske livsstilsändring kan vi kanske överraska med. Chocka kroppen med. En grej. Bästa dieten vad jag har hört. Det är en burk bullens per dag. Skippa brödet. Kanske lite finsk senap. Så kör du den i 3 månader. Kommer se ut som en grekisk gud, jag lovar. Eller som en pilsnerkorv. Nu snackar han om någon jävla plan där bak. Det är bara att knalla ut på isen. Kanske inte riktigt. Nej, det är safety number 1 priority. Så nu ska vi lägga en plan hur vi ska beträda den här isen. Och nu... Nu är vi framme. Vad är planen då? Ja, du sa att det är bara ut och borra. Ja. Men safety first. Vi borrar oss ut. Vi har flytjacka med. Vi har rep och vi isdobbar såklart. Och vet du vad jag också har med? Nej. Bullens. Bullens, ja. Fy fan det är... Och vi var ju här i somras. Ja. Så nu, då sa vi att vi skulle tillbaka. Premiären, det är nog i den här sjön ska jag nog tippa. Ja, kanske det. Så nu är vi tillbaka. Så det ska bli jäkligt intressant. Vi vet att det finns både öring och röding i sjön. Och vi såg stor röding i den här i somras. Dock ingen lycka förutom att jag kastade iväg några 100-lappar i fiskedrag. Jag fick en öring i alla fall. Ja, du fick en öring. Ja. Så, ja, men lovande. Nu ska vi inte stå här och babbla. Nu måste vi börja reka så vi kommer ut. Det är korta dagar. Jo. Har vi hittat ett place? Ja, nu ska vi bara ta fram... kuglar! Hur känns det? Det känns ganska solid. Jag ska nog gissa på det är en 5 cm plus i alla fall. Ja. Dock får man ju... Ska ta svida om, sätta på mig flytjacka och ta fram isspår och dubbar och sånt där. Och rep. Så ska vi borra oss utåt. Så ser vi. Jag har 2 spön riggade. Winterlight LED XL. Blink. Utbytbar såklart. Det är ju på alla nya nu från Norrland. Och sen har jag riggat en med specialen. Såklart måste man börja med specialen. Men eftersom det även finns öring här så tänkte jag ska prova den andra också. Det här är bland en av mina favoritfärger på Norrlands. Den här röd-orangea. Och den har jag fått både öring och röding på. Sen har vi den andra färgen som också är väldigt intressant för bland annat regnbåge och öring. Den här rosa med hjul. Så jag tänkte jag ger den här en chans idag. Och till det så kör vi en resinmyrska. Kiruna-myrskan. Orange med vit prick. Jaha, är du redo? Så redo som man kan bli. I alla fall isen är stadig där du står. Ja, det är ju bra början i alla fall. Sen får vi se längre ut hur det ser ut. Och sen det kan ju alltid finnas kallkällor och sånt ute på sjön. Det är inte säkert isen är tjock där borta för att den är tjock här. Det kan ju skilja lite på en sjö. Så av den anledning kör vi lite rep, isdubbar och ett skägg som räddar liv. Jo, det är flyter. Ja.
Hur kommer det sig att det alltid blir jag som ska göra det här? Det är ju tunnast. Ja, jo, det brukar vara det. Och vet du varför? För att Lenny inte är med. Nej, det är det. Vi offrar skåningen. Annars är det alltid Lenny som åker på. Ja. Ja, det är ju... Men 5 centimeter alla gånger. Ja, minst 5. Ja, snyggt. Ska vi säga 7 kanske? 6, 7. Och så tror jag inte vi ska stå bredvid varandra eller? Vad menar du? Alltså att jag ska stå bredvid dig. Vad tycker du är tjock? Du är bara lagom god rum. Det kallas för att man är korpulent. Ja, men ni minns den här ekvationen vi satte ut i en annan film. Vi sätter den här. Eller där på sidan om mig där. Här har ni ekvationen. Så här mycket håller isen. Nu är man redo. Den finska fiskeväskan är taggad. Finska Coop. Riggad och klar. Nu kör vi! Jäklar. Du vet, man är gammal och ont i knät. Det är inte bra. Men... Ja, nu är vi officiellt igång. Viper. Kör med Chirp Plus 3. Nya som kom här. Så kör vi i den bara. Och sen så riggar vi igång. Jag kör ju med padda. När som brukar köra med telefon. Så det är lite hugget som stucket. Vad man känner för. Ja, det är bra tjock is ändå. Man har gått på tunnare. Men då var man lite tunnare själv också. Så här. Så tjock är den. Så det här är bra isar. Vi skickar väl ut en krok innan vi gör något annat. Strålande väder. Så gott som vindstilla och sol. Så nu är vi igång med Ipern. Ska vi bara se om det dyker upp någon fisk här. Som sagt, nu är vi på första isen. Jag har som längtat efter det här. Vintern är ju som våran årstid. Sommaren då är det semester, man hänger med familjen. 8 månader vinter, då är det lätt hänt att det blir en hel del vinterfiske. Och nu kör jag en iFish Pulsar 20XH. En lite kortare spö, fin rygg, lite mjukare topp. Och till den så har jag en 13 Fish, en long steam rulle. Jag kör bara med de här rullarna. Och så såklart Norrlands älgskinsvantarna, riktigt sköna och varma. Men det ser lite fattigt ut där nere. Inte så mycket i farten förutom några små indikeringar. Nu ligger det som en liten tunn hinna med snö på sjön eller på isen. Och det är ju positivt, för då syns man inte så mycket inom isen. Men sån här tunn is, så även när vi pratar så här så hörs det rakt igenom. Och fisken så här års är ju ganska skygg. Så att det gäller att vara lite försiktig, ha tålamod, vänta ut att fisken hittar hit. Och sen kanske hålla käften. Det är inte din starka sida. Nej, jag har varit här ett tag. Och det visar inte mycket på lodet än. Inte något, som jag ska vara helt ärlig. Inte ens en tillstymmelse till liten mört ens. Men så det blir nog bara nytt hål snart. Det är fördelen när man ser. Ja, man lägger lite tid på hålet, men alltså ser man ingen aktivitet på lodet, då är det lika att bara ta sig vidare. Gav ingenting första hålet. Vi knallade lite högre upp efter sjön. Upp i spännet där. Ja, repen är med. Jag släpar efter. Får precis inte behöva använda den.
ta oss lite längre upp för sjön. Så ska vi jaga den där fisken. Öringen är ju, vill ha lite steniga bottenpartier och ett stillastående blänke. Rödingen är tvärtom. Den är gärna lite bottensediment och så lite action på grejerna nere i vattnet, att det ska röra på sig. Nytt hål, nya möjligheter, får vi se om det händer någonting där nere. Här går Nelson med ett rep bakom sig. Det är bra, faller han åker i så måste vi dra upp han. Ja, det är en hel del fisk nu. Det är mindre fisk, men det är mindre fisk. Solen gått ner bak i berget nedanför horisonten. Så nu börjar det bli lite kyligare. Vilket är bra, så isen växer. Och det märks för att det smäller och spricker lite överallt här. Och det är ett tecken på att isen sväller. Så nu ska jag ta fram en jacka och klä på mig. Åh, helvete! Satan! Det där kändes. Fick du med det på film? Ja! Det är därför jag slog på kameran. Jag satt och väntade på den där. Den kommer när som helst. Och bara kolla. Nu är det blött i byxan. Jag måste kolla var det börjar spricka någonstans. Det är ingenting runt mig i alla fall. Men det gungar till alltså, ordentligt. den där kändes som den gick rakt under mig. Ja, det gungar till ordentligt på isen. Hugg nu då. Nej, jag satt bara och väntade på den där och det kom den. Ja, det där var lite obehagligt. Jäklar, det gungade till. Snart smäller det. Åh, helvete! Precis det jag borrar. Jag tror jag går lite hitåt. Det är påfrestande för nerverna det här. Tror jag flyttar grejerna härifrån, va? Den där small. Tur att jag har extra kallingar med mig. Ifall man skulle behöva byta. Nu ska vi ta oss tillbaka till startpunkten och käka lite kurv. Sen fiska en liten stund till. Sen drar vi hemåt. Och så är det en ny dag imorgon. Vad det spricker. Men som sagt, ny dag imorgon. Vi provar en annan sjö. Så får vi se om det är bättre lycka där då. Close your eyes, hear the voice within calling. This heavy load got under your skin. All in, you got the white knuckles holding on it tight, keeping your feelings bottled up inside. Heading for collision in the night. To really live, you gotta die. Breathe in, breathe out. Hey, come alive. Breathe in, breathe out. Look at the colors, colors, colors. Right. Ja, men välkomna till dag 2. Och som ni ser så det har blivit vinter här plötsligt. Vi har haft en jäkla snöstorm över natten och det har blåst hårda vindar, mycket snö. Och nu är vi lite högre upp till fjälls än tidigare, så här har ju varit kallt. Mycket stadigare is, tjockare is.
Men fördelen nu att det ligger snö på isen. Då är fisken inte lika känslig. Inte lika skygg. Här vet vi, här finns det ju fin röding. Vi var här före sommaren, före semestern. Lukas slog en ganska fin. Så att ja, jag har en hel del att borra här och jaga den här fisken. Lite varmare idag, men betydligt mer snö nu. Så det kom 20 centimeter. Här på sjön är det kanske 10-15 centimeter. Isen har byggt på bra här, så jag skulle säga att det är en 15 centimeter. Helt okej förutsättningar. Det blåser lite grann, men inte något överjävligt. Jag vet att det finns storfiskar i sjön och de kan vara jäkligt envisa. Nu är det fiskar och massa. Nej, en hyfsad indikering. Jag tänkte ska visa en grej. Den här Bundle som Deeper har en kampanj på nu. Och det är ju en solcellspanel på 36 watt. Som man egentligen får med på köpet om man skaffar en Deeper Cheer Plus 3. Och den kan man ju då som sagt ladda både Deepern, kameran, telefonen, allt vad som har en anslutning, USB-C eller ja, vilken anslutning man har på grejerna. Den laddar även i sådana här dåliga ljusförhållanden som vi har nu. Nu bor vi ovanför polcirkeln så att det är knappt solen kommer upp över horisonten. Idag har vi lite så halvmulet. Har vi tur kanske solen tittar fram lite grann. Och här har vi den. Och de här är i storlek med ungefär en surfplatta. Så den fäller man bara ut så här. Det är 4 delar. Och här har vi en solcellspanel på 36 watt. Och ni ser redan att det redan lyser så att den genererar ström. Till den då har vi en adapter från USB-C till USB. Sen så pluggar man i telefonen. Och nu laddar. Fullt solljus så 36 watt. Då laddar den ganska fort. En Deeper laddar den på 2 timmar. Då har man 12 timmars drifttid. Och den här solcellspanelen den är IP64-klassad. Så att det gör ingenting att det ligger snön eller vatten. Så att den är ju vattentätt. Så att den tål regn, snö. Och det är väder som vi oftast är utsatt för när vi är på våra turer. Nej, då har vi still till länge så det börjar nog dags för att byta hål igen. Ingen större fisk, men ändå fisk. Nej, det... Vi har väl en timme dagsljus kvar ungefär. Det har varit ju väldigt segt idag. Väldigt, inte mycket aktivitet heller. Det är lite frustrerande. Det är så det brukar vara ungefär när det är ispremiär. Lite fisk som är fram och visar sig på loden, men de är fram och knappt de nafsar. De har varit dit och tittar så vänder de. Så fisket är fan inte alltid så enkelt. Hade det varit enkelt hade det inte varit lika kul. Det säger man alltid när man inte får fisk, men det ska vara en utmaning också. Desto mer tillfredsställelse när man väl lyckas kroka dem. Säsongen då, 2025, 2026, vintern. Vi har en hel del planerat, men vi har några luckor kvar. Men det kommer nog fylla på ganska snabbt. Vi har mycket vi vill göra. Det är mycket som vi hoppas att vi ska kunna komma iväg. Så har vi några fasta tripper vi ska göra som vi har. Vår årliga firarresa. Arkpremiär också. Så ja, nej, men det kommer bli kul. Vi ska iväg och fiska lite på andra ställen också. Så det ska bli jäkligt kul. Och jag hoppas att ni följer med. Så gå in på YouTube och så klickar du i prenumerera-knappen. Så riskerar du inte att missa någonting av våra
kommande äventyr. Ja, här kom den. Dagens första och enda. Det var en liten röding till slut. Det är inget att skryta om, men den får simma hem. Precis när man är på väg att packa hem så smäller det. Den skit ner mig allt. En fisk i alla fall blev det. Borde finnas fler. Ja, lite dagsljus kvar så inte helt slut än. Ja, där är fisk igen. Nu är han där. Nej, nu var jag för ivrig mot huggen. Det var nog samma size den också. Det verkar som att de kom igång här vid skjutningen. Inga fiskar där, men de är inte så jäkla sugna på att hugga. Men det är nog ganska smått. Det är nog några bättre indikeringar, men ja. Ja, det var en liten rackare. Men en fisk i alla fall. Det känns ju en väldigt liten sak. Ja, men det är en fisk. Så. Jo. Ja, skönt. En liten. De kommer inte på beställning. Det är en sak som är säker. Ja, jag har en nutt för den där idag. Se om det kommer några flera. Oho. Ja, det var ett bättre hugg. Jäklar vilka reflexer man har. Det är nästan så att huvudet lossnar på fisken när man är mot huggen. Ja, ser ni? Nu. En till liten. Men det är de här sizen som är och simmar runt där. Så, simmar ner igen. Då är det dags att börja ge sig. Eller vad säger du? Ja, det är väl det strax. Ja, det är trögt idag. Ja. Några små som kom upp. Inte så mycket att hurra för. Nej. Eftersom det har varit så jävla pissigt fiske så måste vi hitta på någonting roligt för er där. Jag tänker vi kör en giveaway. Här har vi grejer. Vi har en rönningfrossa special och sen 3 mindre med lite olika färger. Svart, orange, rött, rosa. Sådär. Och så jag tror vi slänger med en rönningfrossa special och resinmysk också. I lådan, i den där I tomma den här facken. lådan här slänger vi med den. Snyggt. Och vad ska ni göra för att ha chansen att vinna det här? Jo, gå in och kommentera, prenumerera på vår YouTube-kanal. Skriv i kommentaren skitfiske inne på filmen. Så har ni chansen att vara med och vinna det här kittet. Fasiken, jag har ju faktiskt en grej till. När ni ska ut och grilla så har vi en grillpinne. Jag kom bort, en grej till. Vänta. Nej, inga korvbröd. Ja, men korvbröd är alltid gött. Det är våra. Jag har en liten mössa också. Från Fritid och Vildmark. Fin ullmössa. Så den slänger jag med också. Fan, nu blev det mycket grejer. Ja. Så missa inte det. In och prenumerera på kanalen. Skriv skitfiske i kommentaren. Så har ni chansen att vinna det här. Nej, men summa summarum. Skitseg dag. Vi ska nog Börja ge oss. Snart. Långa vandringen hem. Det är walk of shame. Inte riktigt. Det kom upp några små fiskar. Men ingen större. Men hem, värma en bastu och sen
njuta av resten av kvällen. Så syns vi snart igen i den här kanalen. Så Fiske. fram tills dess, vad säger man? Skitfiske!